om jag får plats här. Jag vet inte om det räcker. Då. Du kan hålla i den om du orkar. Jajamensan. Ja. Jag får inte välja. Ja, men då är det bara köra. Ja, det är någon yes. test här du ska ha. Pepsi Max Tea Challenge. Och det är Colas mest sålda dryck. Och Pepsi Max. Det är ett blind test. Det ni ska få pröva. Så ni fyller ålder, kön och vilken cola ni föredrar i dagsläget. Acceptera dessa villkor blir ju här då. Jajamensan. Och ni kommer inte, ni behöver inte fylla in en mail någonting så ni kommer ålder. Få. Jajamensan. Telefonnummer för att jag får. Ålder, kön och vilken cola du föredrar mest idag är det som är obligatoriskt. Men här då, namn och ålder, vart för jag in det då? Där. Okej. Okay. Det är inget måste men ni kan göra det om ni vill. Ja, jag kör på det här med. Bara efternamn, inte min förnamn. Nej, det behövs inte. Det är bra som helst. Nästa. Ja. Vilken dryck är din favorit idag? Ja. Vilken valde du? Jag tog Coca-Cola. Coca-Cola, härligt. Och då börjar challengen. Ja. När jag vrider på den här så kommer det stå Pepsi Max ena och Sveriges mest sålda cola under andra. Sen vill jag att du pekar ut vilken du tycker är godast i blindtestet. Det gäller dig också. Jaha, okej. Okay. Är ni redo? Ja. Vad ska man göra? Oj, oj, vad fint det här var. Ni smakar en mugg av A och en mugg av B. Ja. Och sen vet att ni pekar på den ni tycker är godast. Okej. Okay. Alltså, det är hans två, det är mina. Nej, ni tar en av båda. En av B och en av A. Så ni kan börja. Om ni börjar med A så kan ni ta varsin mugg av A. Får man börja med vilken man vill? Jajamensan. Ja, då tar jag B då. Bara ni håller koll på vilken som är vilken. Vilken var din favorit innan testet? Pepsi Max. Och du var Coca-Cola. Perfekt, då har vi två olika smaklökar här. Ja. Ja. Så vi håller lite tyst om vilken man tror att det är. Ja. Jag kan inte säga något. Nej, spännande. Då smakar du nästa. Nu ska jag ta den. Stå här så vi är med. Jag står jag. Du kan också stå lite mer så. Snyggt. Ja, men så här då. Det är bra. Vi kan... Toppa. Och nu ska jag testa den. Jajamensan, nu ska jag testa den. Vad tror vi? Har vi hittat en favorit? Ja. Jag har hittat den, ja. Ja, då vill jag att ni pekar på vilken som är eran favorit. Den här stod här, va? Jajamensan. Ja, ser jag. Och jag ser B. Det var Coca-Cola. Jajamensan, och du valde Pepsi Max. Ja, det så ni kunde era smaklökar klockrent. Strålande! Ni satte till challengen. Tack. Så får ni gå vidare, så får jag bestämma dig. Uh-huh. Och du valde ju, helt rätt, Coca-Cola. Uh-huh. Och du valde? Pepsi. Härligt. Jag kände skillnad alltså. Och vad betyder det nu? Vad betyder det här? Det här betyder att du klarar till challengen och jag vill bjuda upp på dig på en Pepsi Max Lime om jag får göra det. Gör det självklart. Strålande! Ni satte challengen, bra jobbat! Tack. Om någon har den här ska jag gå och hämta drycken som priset. Ja, det var snäll då som ställde upp. Stort tack. Ingen fara. Ja, vi gjorde rätt. Jag svarar rätt på Coca-Cola och kompisen svarar rätt på Pepsi. Ja, ni svarar helt rätt på båda. Bra jobbat. Då ska du ha Emil här också. Det behövs inte. Ja, okay. Men vad snäll du är. Tack så jättemycket. Varsågod. Det är ett tack från mig för att ni var med och deltog. Men vet du vad? Tack för mig. Jag brukar inte dricka mycket läsk nu för tiden. Jag har förstört mina tänder, men ibland till kötträtter tycker jag det är skitgott. Så jag varierar mellan cola och Pepsi. Så det är inte bara cola jämt. Så att det varierar. Men jag kände på skillnaden lite på kolsyran. Ja, man kände det, ja. På kolsyran kände jag. Man kände vilket som var Pepsi Max. Det var perfekt att ni var två olika smaklökar. Det var en cola favorit. Ja. Det var en Pepsi Max. Men du fick också, har du Pepsi som favorit? Jag hade det och Pepsi Max. Och du, jag valde direkt. Jag kände direkt vilken som var Pepsi. Ja, då gjorde vi så att vi var bra smaklökar. Det kanske beror på att vi varken röker, snusar eller festar.
eller ja, dricker, ja, dricker alkohol. Ja. Men vi säger så. Mycket bra jobbat. Ja. Tack. Tack för att ni var med på Pepsi Max Taste Challenge. Ja, tack så jättemycket för testet. Tack. Tack. Svante!